New Holland som är ett storföretag 2009 efter Chairman Lasilla Dutch Capital. In på banan vill vi även ha nummer 103 Sandra Lundqvist på Lekorsi från Gislaved Anderstorp. Då ger vi Sandra ny startsignal. Resultatet för Jenny blev 16 fel på hinder, tiden 77.39 ger 4 i fel, så man blev 20.